Statsminister, min fråga rör våld. Våld mot kvinnor, våld i nära relation i bredare bemärkelse och hedersrelaterat våld och förtryck. Och det här våldet måste ju bekämpas precis lika kraftfullt som organiserade kriminellas våldsverksamhet, gängvåld, gatuvåld. Och jag vet att regeringen arbetar med ett åtgärdsprogram mot våldet, men när kommer detta åtgärdsprogram att presenteras och vad kommer programmet att innehålla? Tack. Tack, statsminister Ulf Kristersson, Moderaterna. Varsågod. Först, herr talman, det är bra att det sägs det som inte borde behöva sägas, att vi tar det på samma stora allvar som den brutala gängkriminaliteten. Den är ofta mindre synlig, i vart fall innan det sker saker och ting, men måste tas på precis samma allvar, och det gör också regeringen. Den kommer att komma i närtid, som det heter. Det är ett sätt att säga att det är snart, men jag har inget exakt datum på det. Framförallt är det ett paradigmskifte. Alltså från ett väldigt ensidigt fokus på gärningsmannen till ett mycket starkare fokus på de som är utsatta för våld i nära relationer, mäns våld mot kvinnor. Brottsoffers behov av skydd till exempel, men också förändringar i lagstiftningen. Strängare straff, att kunna ha människor i förvar under lång tid, att de som riskerar återfall inte ska kunna släppas ut. Så den förfärliga situationen som påpekas av många efter Nytorgsmannens härjningar. Allt detta kommer vi föreslå ett samlad förändring. Äntligen! Vi borde kunna enas om att detta har tagit alldeles för lång tid under alldeles för många år.